See you. Have a great day. And learn English now. Yeah, bye. Bye. En god dagens god morgon. Ja, vad händer? Ja. Jo, jag har hamnat i något som heter Udde Valley, en nationalpark här I Sri Lanka. Inte jättelångt ifrån varken Ella eller beachen, så någonstans där emellan. Men i denna video så kommer jag jag var på safari igår som sagt, och det kommer jag visa lite bilder I runt här, kanske nedanför. Så håll utkik I hörn och kanter så får ni se lite elefanter. Men denna video kommer jag fokusera på att åka eller gå. Jag bor precis väldigt nära ett transit home för elefanter, alltså det rescue center för elefanter, och man tar in elefanter som inte så mår så bra innan de släpps ut I nationalparken, för I nationalparken de var väldigt det var ju safari, så man kommer väldigt nära elefanterna och elefanterna brydde sig inte, och så var det ju inte på de andra ställena jag har varit, där har ju elefanterna varit lite mer aggressiva, men man ska inte komma på nära håll så att säga. Men här var de väldigt väldigt tama skulle jag säga, nästan som kossor kändes det som. De stod bara och käkade, som ni ser på bilderna runt skärmen här. Så ja, men häng med till Transit Home för elefanter här i Udde Valley. Men först ska jag visa en liten bild hur jag bor. Jag betalar typ 700 spänn för två nätter, men då ingår en tur. Så får jag privatrum också. Så ja, häng med på en liten visning hur jag bor. Ja, jag har en liten altan här. Så att säga. Så, och sen ska vi gå in här och se hur det ser ut. Ja, har en hel säng för mig själv. Helt rum för mig själv. Skönt att slippa vandrarhemslivet ett tag. Så, ja, kanske inte ser så mycket, men ja, där har du en säng. Har vi här då en liten toalett. Men fokuset i den här videon kommer ju vara elefanter. Så häng med till Transit Home för elefanter. Det blev en ganska lång inledning, men jag hade mycket att visa runt om. Det var därför jag försökte ha en ganska lång inledning, så att jag lägger in lite filmer, lite bilder runt här. Så om ni har missat bilderna, spola gärna tillbaka. Så ni får se hur elefanterna ser ut i nationalparken när de är tama, skulle jag säga. Eller ja, men det är det rätta ordet. Ja, men häng med. Jag vet inte hur Transit Home kommer vara, men det märker vi ju. Så just häng med bara. Så kostar det 1800, hoppas jag. Så, men det är såklart väldigt populärt där. Det är väl nu som så här elefantmatning är också, så extra populärt. Så, men ja, väldigt nära nu i alla fall att få köpa biljett. Så vi hoppas på det bästa. Så stay tuned. Hello. One ticket. One. Yes. Thank you. Bye. Men då fick jag min biljett här för 180. Så nu ska vi ge den till någon här också.
Thank you. Så, då är vi inne I elefant. Elefantparadiset, elefanttransit. Så, nu ska vi väl hitta några elefanter som ska matas. Och jag ser längre fram att det är hur mycket folk som helst. Så, vi får se hur mycket man får se. Men, ja, nu är jag inne I alla fall. Det var inte så dyrt att prata 1800, ja, typ 50-60 kronor kanske. Så ska jag inte vara med I bild här. Men ja, vi ses när vid elefantmatningen. Ja, så går det till när man ser elefanter bli matade. Ja, de verkar ju glada och vill få mat. Så ja, det här är ett transitcenter innan de kommer ut I Uddevalla National Park. Man förstår ju varför de är så pass orädda för människor eller så. Vi har ju gett dem mat hela livet, känns det som. Men nu har ju vi ju sett dem äta I den här videon väldigt mycket. Så det är inte bara jag som äter på den här kanalen. Elefanter äter också. Så det blev ganska mycket mat I den här vloggen också. Men inte jag som äter för en gångs skull, utan det blev elefant. Elefantmat. Elefantätning. Ja. Ska se, jag vet inte om man kan göra något mer här, men vi får ju se. Men det här var ju väl, ja, så här ser det ut när elefanter I ett sånt här rescue center blir matade. Så det var väl intressant. Ja. Men nu har vi nog sett nu har vi sett tillräckligt med elefanter tycker jag. Så I nästa video gör vi något annat. Men denna videon är inte riktigt slut än. Vi får se. Jag kanske äter något I denna videon också. Men det vet man aldrig. Men häng kvar så får vi se om det blir mer elefanter. Eller om det blir jag som äter som en elefant kanske. Ja. Yeah. Så, jag har träffat en... What's your name? I am Nilanga Dilsha. And what do you do? Actually, I am a student in Sri Lanka and I am learning English. Oh, nice. And why did you want to talk to me? Actually, usually we come to speak with tourists to Udavala. That means this elephant orphanage. Oh. Then, by speaking tourists, we can develop our English abilities. Oh, yeah. Because of that, we came here. Oh. Because of that, I spoke with you. Yeah. Oh, it was lovely to meet you. Yeah, nice yeah, to meet you. Yeah. Say hey. Say hey to YouTube. Hello. Hello. Do you like speaking in English? Yeah? Sure. You are happy people. Yeah. Yay! Now you have to speak something.
See you. Have a great day. And learn English now. Yeah, bye. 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 Då blir man intervjuad av en srilankiansk skolklass som ville lära sig engelska. Och ja, då ställde de massa frågor. Då, ja, de ville förbättra sin engelska helt enkelt. Det var ju kul för dem. Träffa en svensk person som man aldrig träffat. Det kändes inte som det. Så ja, sånt händer ibland. Så ja, det blev en elefantvideo och en ja, skolklassvideo det här. Lite ja, var lite kul. Så nu ska vi väl se vad vi ska göra härnäst då. Jag ska ju vara här en natt för att vandra med var så gött och billigt. Själva rummet kostar typ ingenting när man bokar den här turen jag gjorde i början av videon. Så ja. Men vi får se vad som händer nu. Det finns typ ingenting att göra här, så det blir bra. Ja, men vi ses. Så, då har jag satt mig ner och köpt en lunch. Och beställt in en taxi. Och ja, egentligen blir väl maten som får avsluta den här vloggen. Så ni har fått se tätt elefanter, mycket elefanter. Vi har satt en skolklass som vill lära sig engelska. Så ja, vi ser ju så. Tack för mig. Så ses vi nästa gång. Så skål med en Pepsi. Oj, oj, oj. Det är gott ibland, men Pepsi. Och till mat så blir det curry and rice. Så ja, vi ses nästa gång. Kanske vid beachen. Kanske i Indien nästa gång. Någonstans ses vi. Så ha det bra så dess. Ciao!